så kan vi konstatera att kost som innehåller mycket rött kött och få grönsaker ökar den biologiska åldern, och det är rejält. Det här visar en ny studie från Karolinska institutet. Den biologiska åldern talar om hur gammal kroppen är rent fysiskt och behöver inte överensstämma med hur många år man verkligen levt. En hög biologisk ålder kan ge problem med hälsan och styrs av en mängd faktorer, bland annat rökning och stillasittande. Men nu visar en ny studie som gjorts av Karolinska institutet i samarbete med universitetet i Glasgow att även ett stort intag av kött höjer den biologiska åldern. Enligt forskarna bör man inte äta kött oftare än en eller två gånger i veckan. Framförallt gäller det här processat kött, som till exempel hamburgare. Det innehåller fosfater som påskyndar åldrandet, och äta lite frukt och grönsaker är också en faktor som höjer den biologiska åldern.